Det här är några av de sakerna som blev över sen förra helgens utplockning. Det här satt som en huvudströmbrytare, tror jag, till batteribanken. Satt instoppad där inne. Jag tror inte att jag kommer använda den igen. Däremot de här två kopplingsplintar, ser helt okej ut. De kommer säkert till användning igen. Man får väl tvätta av dem lite. Och sen är det radion. Den tänkte jag installera här någonstans under renoveringsperioden så att man kan lyssna lite på radio. För att fortsätta bli av med sladdar så ska vi ner under, vad heter det, kartläsarbordet och ner hit. Och här är det då de flesta som går in under den här durken här, och den sitter skruvad, och jag tänkte till att börja med bara kapa av den här. Och till det tänkte jag använda min numera gode vän, en Fine Multimaster. Det är en sån här som har en smart lock, och det är väldigt smidigt. För där kan man knäppa dit den så här, och blev det då fel så öppnar man den bara så, och så knäpper dit den där man vill ha den. Det är en superbra maskin. Där sitter en skruv kvar där. Och så sitter det en skruv kvar. Vi ska se om vi hittar den här. Och den där, den tror jag får falla offer för kofoten. För annars så tror jag att det är bara att skruva ut dem här nu. Signalkabel. Vi ska se om vi kan lura ut den ur det här. Det är någon antennkabel. Och den hade man kanske velat ha hel. Jag vet inte riktigt var den kommer ifrån. Och att den ska. Och sen så ska det vara en till. Den kommer där, men den går akteröver. Och den tror jag är till en GPS-antenn. Men sen resten här, det är bara skräp. Så då kan vi med gott samvete klippa av alla de här och lägga dem till handlingarna.
Det här är någon högtalarkabel. Tror jag det är. Och det här det är ett 220-tag som sitter där uppe. Det här var vad som dolde sig under den här plywoodskivan. Och det är lite mer sladdar att hugga tag i. Och där är ganska kletigt där nere. Jag vet inte fasen vad det är som gör det, men det blir mycket att städa. Mycket att rengöra när vi har fått ut alla de här grejerna. Det är verkligen så där så att det ena det tar med sig det andra. Och nu har jag fått bort hela den här. Det har varit stickkojen här. Och där är bara en skruv kvar här nu, eller den är nästan ute den också, vi ska se. Vad vi har här under. Inte bara gamla skor. Ja, lite mer sladdar som kommer till ja. Jag trodde de skulle få sin ände, men det gjorde de inte. Men vi ger väl de här en ände. Här är ju faktiskt en lite rolig grej. En märkt sladd där det står häck på. Och det är nog till akterlanternan. Nu har jag fått bort skottet mellan stickkojen och motorrummet och det här stuvfacket som är längst i aktern. Och det är lite svårt att förstå hur man kan få till sånt här getingbo. Och det ska verkligen bli skönt att få reda ut i det. I det här utredandet av alla kabelhärvor och sladdar så har det även en GPS-antenn. Den här är till navigatorn, en Foruno. Och där sitter en till. Här som är till autopiloten. Nu är jag nästan rent på sladdar. Förutom några enstaka som de kommer ut där under panelen och de går in där. Så vad heter jag, väntar med att ta bort dem tills att vi har tagit bort panelen. Och sen så är det en sån här, en av de här Europakontakterna som har suttit där. Och det är den här ingången av 220 volt som är kopplad till den som sitter här ute. Där. Det vi har över nu, det är det här. Och den högen är lite spännande. Det här är den här blå kabeln. Eller jag måste ju sortera allt det här. Nu är det sorterat och det här är slängarhögen. Och jag vet inte hur man blir. Jag ska se om jag kan visa den här. Det här det är alltså. Se om det kommer lite närmare. Det gjorde vi. Det här det är en koppling för 220 volt. Och man blir väldigt rädd när det ser ut så här.
Så det här det är slängarhögen. Och behållarhögen har jag här borta. Den första det är en antenn. Den tänkte jag att jag kunde ha till den här radion som jag ska tänkte installera här i förrådet eller här på valvet som man har att greja med. Den nästa det är loggen, givaren till antagligen till den här Vetus givaren. Jag ska kolla lite, eller Vetusmätaren. Sen så är där en GPS-antenn för GPS-en och navigatorn. Och sen så är det ytterligare en. Det är för, vad heter det, autopiloten. Och sen var det en sladd till som också tillhör navigatorn. Och sen så var det en kontakt för motorn till autopiloten. Där var två sådana här gasolgivare för gasolvarnaren. Och sen så var det lite mer signalkabel för GPS-antenne. Och sen så var det givare för lodet. Och sen så var det någon liten högtalarkabel. Och sen den här värmekabeln. Och sen så var det då den här jättelånga vita kabeln. Det är för... Vad heter det? Det är för bogpropellen. Men där tänkte jag nog att den ska få installeras eller monteras i någon instrumentpanel. Och sen så ska vi ha en trådlös för att kunna justera autopiloten. Eller bogpropellen. Och sen var det någon sån här 24 volts kontakt. Och sen några 220 uttag. Det är vad vi behåller.